Hello! Välkommen tillbaka till ännu ett avsnitt av Matlagningsmåndag, a.k.a. Laga mat om du ville. Men, idag ska vi faktiskt inte... Vad gör jag med min finger? Idag ska vi faktiskt inte laga mat. Vi ska laga bak. En maräng- och mandelstårta. För idag, när det är filmat in, så är det midsommar. Först ska vi mixtra sötmandeln. Det borde räcka. Bra, bra, bra att det syns i kameran. Man ser på min magnifika kropp. Sen ska vi ta fram den här jäveln. Stig på. Vad var det som hände? Var sätter man på den? Ni som kollade det första avsnittet, alltså det allra första, minns att jag inte hade, att det inte gick jättebra för mig med den här maskinen. Men alltså... Okej, nej, nej, det är inte rätt. Sådär då. Då har jag separerat... Här, jag har separerat... kan ni se? Jag får filma efterhand. Jag har separerat då äggulorna med, jag vet inte vad det är, äggvitan. Hello Westland. Jag kan ha glömt att filma in när jag delade upp äggen. Om ni undrar. Hello. Sim. Oj, ni ser det. Kommer jag behöva ett skydd eller någonting? Oj, den sitter... Sladden sitter inte igen! Ska det se ut så här? Vad är det här? Oh my god, nej. Oh my god, nej. Jag hällde över bänken. Fuck. Jag googlade upp det och skulle tydligen vara jättefast. Alltså, så det skulle inte alls vara flytande som det är nu. Hallå igen! Det är jag, goa Glenn. Den här delen av videon, den är tyst. Eftersom min pappa var i rummet samtidigt som mig. Och därför vågade jag inte prata. Jag tänkte bara berätta det, så ni vet. Enjoy the rest of the video! Vi får inte glömma bort att tvätta händerna. Det här håller vi här i Corona time. Ding dong, the wicked bitch is dead. Nice. Får du ta upp den? Är du seriös eller? Häll ut den. Nej, men vi tar i handen. Okej. Sing ding ding ding. Men alltså du vad du dräller. Men varken bara de som inte dräller gnäller. Ho bars! Håll i. Mm. Kan man ställa den? Ja, det kunde man. Det ser man inte mer. Fille, vad fan! Jag får torka upp det. Han hällde ut alla kulor. Nej, men den ramlade för fan. Den är cool. Mm. Mm, den är jättecool. Men då tror jag att... tårtan är helt klar. Mandel och marängtårta. Det var gott faktiskt. Varför skrattar du? Det var gott. Hård, men god. Ja, men yes. Nej, men... det var gott. Det var ändå rätt lycka faktiskt. Om ni gillar den här videon, like gärna. Och prenumerera för mer bra videos. Vi ses nästa gång. Hej då!
Förlåt, den här videon blev så jävla kass. Ses nästa vecka. Hej då. Crazy worry about yourself, nigga, make a move. You steady watching all the winning niggas, you gon' lose. I don't gotta prove. You steady watching all the winning niggas, you gon' lose. I don't ever lose. Flying my mind to Japan, flying my dad to Japan. Fee in advance, we gon' link up with the fam. Yeah, I'm talking NBF, yeah.